Sommar. Skift til sommartøy og sms'er så nek som du vilt. Konstant ut i ett ta du vilt. Alla tøyna. Og då så i 100 minutter innanlands for bare 195 kroner. Det et garvilt tilpå. Faktisk det vittlasta og i sommar. Sommartøy fast her du vanlig kjemmer teletøy og aft.fo. Fyll færtelefonen at der ved sommartøy og den 13. september. Før til det. Till G-festivalen han liksom via förra backastöch och börja av Alvar i morgon. Två jag stannar här och så jag också alla på rut. Ja, faktiskt. Det är så näck fucking man vill som så att och ta sig där och checka det så jag det att paddlen han via att ta skap av Alvar och han liksom inte helt som man var i fjör. Hur är det när paddlen översen en han vill uppleva i fjör? Hesten her helt annan paddler, han lojaren og han en professionell paddler gjør det til tannlaga framførsler og han en så kallad mobilpaddler, jeg sier alltid pakka ner i en trailer, så vi finner kort traileren om man har samt inn, og så allt innehildig i traileren, så blir det pakka ut et hydraulisk system. Som sagt, G-festivalen han börjar i morgon av Alvara och folk via sätta tält upp och såna grejer. Är det en Lugago festival i år som väntas som man var för eller hur ser det? Ja, vi rönnar igen bättre än då. Och i EU har vi minst Lugago och det näck folk och det långt och smäck för det faktiskt jag själv grösnon och jag hade show öch flott där jag och jag skrev ner minst Lugago och att jag vant det var minst Lugago festival i Labet. Hur tänker att Josh Arvis hvis man ska nämna utörs dömer? Ja, utörs dömer paddlaren och vi tar grunderna nu kan padd kallar för grunden och kommunen har just ökat här bättre vi undan omsanten och det är även sånt ting som det har förbättrat. Det var först fram att nu Prodigy inte kom som det annars skulle vara att G-festivalen manglar lyckas som ta ordentliga hövosnavne. Helt ut det? Nej, pura samt. Natasha Bedingfield ligger av alla hitlisten i Europa i lötne och störst namn och sålt 6 miljoner och såna första flow och det hon har hon nominerad till Grammy i USA i år och mest spalta sang i amerikanska nördar för fjör så det är störst namn alltså det är ordnamn. Samma vi henne och Nephew och Öron Storon gå och så kan så lyckas som garantera för att de som kommer till festivalen har få en gång festival. Absolut.